hett när man håller tätt. Tacka vet jag tango. Jag kramas som citronen ur i brun. Vi pressas ur och ur i tangos skönhjul. Men när som bäst jag mår, varje gång jag får fråga som jag ej förstår. Vad har du i fickan, Jan? Är det en jättebanan? Är det en rullad affisch? Eller kanske Penrish? Eller Tarsans lian? Vad har du i fickan, Jan? Är det en rullad banan? Eller har du varit ute och fångat en levande svan? Varje gång jag får fråga.